morgon på er och välkomna tillbaka till Annikas uppväxt. Jag säger god morgon för här ligger ju Annika och sover. Och jag funderar på vad hon vill göra idag egentligen. Vi skulle kunna göra så att hon fortsätter leta efter mission, för vi hittade aldrig henne. Och den här utmaningen som jag egentligen började med att hålla på med, den får man ju poäng för. Ju fler syskon som man är vän med, och det syskon vi träffade senast, eller som vi på längst tid inte har träffat, är faktiskt mission. Men leta syskon är ju leta syskon liksom. Annars kommer vi ju, just vi är ju hemma hos Meira. Så det är ju på det torra, om man säger. Annars så skulle man ju kunna åka hem till Theon och se om det går bättre nu när man är utvilad, att ragga upp honom. Och jag vet inte hur det känns för er, men för mig känns det som att Alonso var en väldigt bra första pojkvän till Annika. Men vi vill väl inte ha blå bebisar, eller? Eller vill vi det? Ni får skriva i kommentaren om ni tycker att vi borde gå tillbaka till honom, men jag tänker nog i det här avsnittet i alla fall gå efter Theon. Så jag vill Annika får sova färdigt. Nu blir det natt också, men det är som det är. Det var förskräckligt vad länge hon skulle sova. Det är snart grönt här. Vad gör Meira egentligen? Oj. Alltså, jag saknar. I Sims 3 så hade jag ju sån här spola tills du är färdig med det du håller på med knapp. Som var på 4:an. Den saknar jag. Den skulle jag vilja ha. När vi ändå är här kan vi ju prata med... Oj, nu är ju Annika ledsen. Och det beror ju på hennes alkoholism som gör att hon blir ledsen om hon inte druckit en drink på länge. Men som tur är finns det en bar här. Nu ska vi se. Make drink. Make favorite drink. Vem behöver orka vara originell eller varierande? Ja, det skulle vara bra om man fick låna duschen också. Steamy shower, sen åker vi hem till Theon. Han kanske har någonting. Han tittar ju alltid på TV. Så det kan vara roligt där. Vad är klockan? Klockan är 11 på kvällen. Annika har inga problem med det. Vart tror du ingen vägen? Här är drinken. Nej, jag kan inte ta den. Ibland kan man det och ibland kan man det inte. Det är så konstigt. Här har vi även potatis. Tidskapsel. 463 simoleons. Och en bild på Alonso. Okej. Okay. Jag har börjat anteckna på den här. Har jag antecknat på den här bilden hela tiden? Det verkar ju så. Okej. Och det här är ju plattor som är värda 5000 som vi ska ge till Michonne om vi träffar henne någon gång. Men det är så här att om vi tittar här så ser vi att Annika växer upp om 3 dagar, så att egentligen så kanske hon inte har tid att hålla på och larva sig med Theon. Men nu tänker hon göra det i alla fall. Vad länge hon duschar. Kom igen. Jag älskar de här kläderna. Kan jag ha såna? Nej, det kan jag inte, för jag ser inte ut så här. Fast man kan kanske ha såna kläder i alla fall. Jag vet inte. Vad tycker ni då? Nu ska vi se. Hon sitter där och dricker. Hon är inte ledsen längre. Och till Theon. Det kostar 50 simoleons. Man hade gott om dem. Så det är helt okej. Okay. Han bor ju... för vi är här. Och det här kvarteret kan vi åka gratis till, så vi skulle kunna gå dit, men nej. Så vi åker hit istället. Nu bor det någon här. Legend, okej. Han bodde ju här förut. Han har flyttat hemifrån kanske. Nej, det gjorde han inte alls. Vem är det här? Jag måste kolla. Res. Ja, men han bodde ju här. Men är inte det där Res? Det här är också Res. Är han 2 gånger? This does not make sense. Han har liksom klonat sig själv. WTF liksom. Jättekonstigt. Men vi åker hem till Theon Cottrell. Nu. Hans namn dubbelstavas med både T och L, vilket förvirrar mig väldigt mycket. Ja, det ser mörkt ut, men vi kan knacka på. Ja, vänta. Först byta... Innan jag glömmer det liksom. Jag tycker det är konstigt att jag kan byta namn på den här, även fast det finns 2 tavlor i den där högen. Men jag klagar inte, för det är praktiskt. Knack, knack, är det någon hemma? Ja, jag sa ju att han alltid sitter och tittar på TV. Annika vill också titta på TV. Nej, men du vill titta. Watch current, tack. Och där kommer den här Philip gåendes. Hej, hej.
Kör på bara. Vad gjorde du? Sexy pose. Yes. Posera sexigt för den här mannen här. Jag tror att Annika har kommit på att, precis som det stod i kommentarerna, så fick Annika den här idén att om jag blir tillsammans med, du vet, rätt man som har ett bra hus, vilket hon tycker att Theon har tydligen, så kan hon bo hos honom och är inte på rymmen längre. Men hallå, det vore ju trevligt om han kastade ut den här otrevliga mannen som är bråkig. Nu blir hon ju arg också. Det var ju inte meningen. Hallå, varför är du så irriterande? Varför gnällde han på mig för? Hallå, varför skäller han på mig? Jag har inte gjort något. Hallå, men han kanske tycker att Annika... Ja, jag vet inte. Han kanske inte liksom... vad heter det på svenska? He may not approve of her lifestyle, försöker jag säga på svenska. Ibland går det inte alls bra för mig att prata svenska. Och det beror ju på att jag lever i ett land där man mest pratar engelska och det landet heter internet. Varför är mina symboler så här? Jag förstår inte det. Men de här vill jag gärna bli av med. Bort med dem. Åh, vad sur jag blir. Vi skulle ju vara så här snälla mot honom och flirta med honom och sådär. Sitt här lite närmare honom. Hallå. Nej, det gillar han inte, för han är han också arg nu. Nu tycker jag alla att det är pinsamt. Okej, vi får liksom köra på skämtlinjen, tror jag. Och så får Brighten Day, compliment outfit, make a move. Det lär ju inte gå bra nu. No. Share insecurities. När man är en färg så här, som man inte vill vara, och gör saker som har den färgen i den här istället, så tycker jag i alla fall att det verkar hjälpa att ta en tillbaka till happy. Men ibland vill man inte göra de sakerna. Oh, shitland då. Nu har hon flört igen, tack. Thank you. Gör en sexy pose nu då. Fast det kanske inte gick nu bra, eller? Vad gör de? Alltså, de är ju lite så här. Ask about love life. Vad hjälper det mig egentligen? Tycker ni att de passar ihop? För det tycker jag. Jag tycker de ser väldigt fina ut tillsammans. Ta en deep conversation. Det skadar aldrig. Filippa, alltså den där tjejen, hon kommer liksom hit mitt i natten. Klädd så där. Hur ung är hon egentligen? Borde inte hon vara i skolan på dagarna och hemma hos sina föräldrar nu? Vad är frågan om? Det borde han veta eftersom Annika är vän med honom. Dela på hemligheter. Det är alltid bra. Det ger en djup relation och... ja, jag vet inte. Är hon sjuk nu? Nej. Hon kan ju gå och kissa sen. Annika är officiellt sjuk. Det var ju inte bra. Inget vidare. Feverish. Annika is hot, like super hot and not that good ready for her close up kind of way. No. Get to know. Vad vet vi om den här mannen egentligen? Vi vet att han också är kleptoman så de kan springa runt och stjäla saker tillsammans då. Han är outgoing och self-assured. Och han är antagligen med i något MC-gäng. Det ser man ju. Men det är inte så bra. Alltså, finns det någon... Det finns ingen dator här så vi kan köpa medicin. För det kan man ju bara göra med dator, det vet ni ju. Det tycker jag är dumt. Nej. Be mischievous to Theon. Han kanske gillar det i för sig. finns det något roligt här att göra? Share conspiracy theory. De är ute efter mig allihopa. Vad vill hon nu då? Tell the joke. Ja, coming right up. Har vi några såna här poäng eller? Oj, jäklar, vi gör ju hur mycket poäng som helst. Hon vill också ha fler vänner och bli mer karismatisk. Okej. Vad kan vi köpa här då när vi har så mycket poäng? Jag har tydligen inte
Oh, great kisser. I have amazing success with kissing and increased charisma with every kiss. Oh, det är bra. Carefree Sims will never get tense. Det är också jättebra. Beguiling Sims can put anyone in a flirty mood. Ja, just det. För det är bra om man kommer till den här kyssbiten. Jag tar den här. Den kostar mest så den måste vara bäst. Det är så jag brukar tänka ibland. Jag brukar tänka så när jag spelar Dominion också. Ingen aning om det är bra. Nu, kör igång nu. Vi kan ju be han att vi kan åka på dejt i och för sig. Och se om det går bra. Men nu är det klockan 5 på morgonen och Annika är jättehungrig så hon vill gå och äta såklart. Sickapus? Men varför? Varför gillar han mig inte? Det kanske bara är så att de här inte ska vara ihop. Om han säger nej på dejten nu, då blir det ingenting. Jag borde göra någonting åt det där. Nej, okej. Annika är nu mera olyckligt kär i Theon. Hon inser att han kommer inte att vilja gå ut med henne. Han tycker väl att hon är för ung eller någonting. Jag vet inte. Varför duger jag inte, säger Annika. Hallå, titta vad ledsen hon är. Varför vill han inte vara med mig? Taskigt. Ja, nej, men då letar vi väl efter... Först måste vi gå och äta. Och det kan vi göra någonstans. Så hon bara drar. Hon bara, nej, vill du inte gå på en dejt? Då drar jag fan. Nu får det vara nog. Och till nästa gång så ska jag hitta på vart Annika ska gå egentligen och äta. Och så får ni ha det så jättebra tills dess. Ha det så bra så länge. Hej då!